Tack. För 21 år sedan så sålde jag min första bostad, det var januari 89. Och nu tänkte jag berätta för er vad jag har på något sätt lärt mig av alla de köparna som jag har träffat sedan dess. Och också vad jag tror påverkar betalningsviljan hos oss svenskar, alltså hur mycket vill vi lägga av vår disponibla inkomst på vårt boende, som jag då tror styr prisutvecklingen. Och när jag träffar köpare, och oavsett om jag träffar dem 1989 eller 99 eller 2009 eller 2011 idag, så upplever jag så att när man köper sin bostad så känner man att det gör lite ont sådär. Man tar i liksom med bågen ganska mycket och man känner så här att inte mer än så här tack. Det är känslan man har ofta när man kommer till ett mäklarkontor och köper en bostad. Är det någon som känner igen sig i den där känslan? Jag tycker jag får lite medhåll här. Den känslan upplever jag att kunderna har haft, alltså oavsett när de har köpt. Och sen så efter ett tag så känner man så här att men man ska inte bara bo. Så någonstans hade man liksom, när man ändå, det gjorde ont, men man kände att det fanns ändå marginal. Och det här gäller oavsett när man alltså köpte den här bostaden. När man tittar tillbaka i backspegeln nu så tittar man 1993 när priserna var som absolut lägst här i Stockholm. Och då kunde man faktiskt köpa en bostadsrätt här i Vasastan för 10 000 per kvadrat. Och när man pratar med kunder idag så säger de så här, herregud, det måste ha varit en otrolig rea då 1993. 10 000 per kvadrat. Erik, du som var i marknaden, varför köpte du liksom inte 27 stycken själv och hade liksom så? Jag upplever att de kunderna som kom till vårt kontor då och skrev kontrakt kände att det gjorde precis lika ont då som det gör att köpa precis samma lägenhet idag, så här en massa år efteråt, för kanske 60 000 per kvadrat. Så det gör lika ont. Och tittar man då på hur mycket av vår disponibla inkomst vi svenskar är villiga att lägga på vårt boende idag, så är det 30%. Så inkomst minus skatt, det som vi får kvar där, så har vi villiga att ta 30% ungefär av det och lägga på vår disponibla inkomst, eller på vårt boende. Och de boendekostnader vi pratar om då, det är kapitalkostnaderna, alltså räntorna, det är driftskostnaden, men det är också bostadsinvesteringarna man gör. Alltså när man underhåll, reparationer, man byter ett kök och så vidare. De tre sakerna tillsammans är man villig att ta 30% av sin disponibla inkomst till. Och hur länge då? Jag säger att det här är man villig att göra nu. Och så har vi låtit titta bakåt i tiden. Hur länge har man varit villig att ta 30% av sin disponibla inkomst? Och då hittar vi siffror ända tillbaka till 1974. Så de senaste 37 åren så har man varit villig att lägga 30%. För det var alltså precis vad man ville 1974 också. Längre tillbaka har vi inte hittat några siffror. Utan då har vi pratat med kunder istället och frågat dem som köpte bostäder tidigare 1974. Hur mycket var de villiga att lägga på sitt boende? Och då när man hör berättelsen, jag pratade med mina föräldrar till exempel, som köpte ett radhus i Vällingby 1968 var det. För 250 000 kronor. Någonting som för oss kanske här idag tycker låter, herregud, 250 000 var ingenting. Men när de beskriver hur mycket de spände sin båge då 1968, så låter det liksom på mamma som att de tog in oss in i bängen. Och så säger de så här att när pappa och jag, när vi skulle ha riktigt liksom fredagsmys så där, då var det en halv flaska vin vi delade på och en liten brieost. Så beskriver hon det. Den kan vara aningen förbättrad, den här historien av henne nu, så här lite efteråt. Men jag har pratat med andra som av våra kunder som beskrev deras bostadsköp. Och att man faktiskt tog i hårdare då, längre tillbaka tiden. Är det någon som sitter och känner igen sig och håller med? Nej, det är alldeles så mycket unga. Ingen som köper. Så att så är det. Och då fanns det pratades blodpudding här förut, och det hette ju radhusbiff. Det var ett finare namn liksom på blodpudding. Och barnen sprang runt där i radhusområdet och hade extremt höga järnvärden. Det var liksom så. Så kan man då säga, är det här med 30% för högt? Är det så att vi svenskar tar i alldeles för mycket, även om vi har gjort det väldigt, väldigt länge?
Ja, då tycker jag man ska titta på track recordet, liksom på bankerna som har de sista 20 åren lånat ut pengar på återbetalningsförmåga och inte på vad bostaden är värd egentligen, utan på återbetalningsförmåga som Thomas beskrev hur de tittar på utlåningen. Ja, då har de inga kreditförluster heller. Jag vet att det finns en av de här fyra storbankerna i Sverige som har 350 miljarder i stock. Och de hade 2009 9 miljoner i kreditförluster. Och med andra ord, det är inte högst upp på deras agenda huruvida det här med bolån fungerar eller inte. Utan de har, jag tycker alltså svaret är att 30% är vad vi är villiga att ta vår disponibla inkomst, och det leder heller inte till några kreditförluster. Svensken är inte oseriös och lånar upp galet och sen slutar betala. Och det går absolut inte att jämföra med de här amerikanska subprime-lånen där man kan lämna tillbaka nycklarna till banken och säga att flytta någon annanstans. Utan vi tar ansvar för våra lån hela vägen. Jag tror att vi ställer nog in Thailandsresan rätt mycket tidigare än att vi slutar betala våra bolån. Vad är det då som påverkar de här 30% av disponibel inkomst? Ja, självklart så är det ju inkomsten och hur mycket vi betalar i skatt. Och vad bostadskostnaderna är och räntekostnaderna. Såklart påverkar det. Men det finns andra saker som har hänt också. Som har påverkat våra plånböcker sista åren ganska mycket. Och det drivs ju mycket av marknadskrafter. Men också av politiska beslut. Det är några politiska beslut som har kommit som har påverkat våra plånböcker. Så att de har faktiskt blivit tjockare de senaste åren. Någonting som pratas ganska lite om. Men som ändå har påverkat mycket. Det är jobbskatteavdraget. Det har kommit fyra jobbskatteavdrag från Anders Borg sedan han kom dit som finansminister 2006. Och han pratar om att det femte kanske är på väg. De här fyra jobbskatteavdragen som har kommit har påverkat att en person som har en lön någonstans 25-30 000 kronor i månaden idag betalar 2500 mindre skatt per månad än vad man gjorde 2006. Det finns en sajt som man brukar göra reklam för som är helt fantastisk, som är privatperson som heter Harald som har skaffat för några år sedan som heter jobbskatteavdrag.se. Jag tror inte jag har gjort någon reklam för en sajt så mycket som den här. Gå in där, slå in er inkomst och se nu hur mycket mindre ni betalar skatt tack vare Anders Borg. Och så trycker man där så får man upp Anders Borgs mailadress och kan man säga tack Anders Borg. Men det finns andra saker som har gjort att vår plånbok faktiskt är tjockare idag på grund av politikerna. Fastighetsskatten har ju förändrats enormt. Vi betalar mycket mindre fastighetsskatt för er som bor i hus. Rotavdrag. Det är betydligt billigare att anlita hantverkare och genomföra de här bostadsinvesteringarna idag än vad det var tidigare. Och så finns det några saker som har gjort att vi faktiskt har minskat vår betalningsvilja. Så det här var det som har ökat vår betalningsvilja för att köpa bostäder. Men så finns det som har minskat också. Och det en är ju uppskovsreglerna för reavinst. Det är dyrare att göra en transaktion idag. Man får betala mer skatt. Det känner ni till. Det har tagit bort pengar kan man säga från vår betalningsvilja i varje fall. En annan är ju bolånetaket som kom 1 oktober. Det gör idag att det är dyrare att låna pengar. Och där pratas det om att man ska göra ytterligare saker kanske. Sen har räntan faktiskt, även om den är låg nu, så har den gått upp lite grann. Det har gjort att vi har tagit pengar från våra plånböcker. Driftskostnaderna har också gått upp. Så att om vi tillsammans skulle försöka skapa en kristallkula där vi liksom kunde titta in i och få reda på vad kommer priserna vara om 2 år, 3 år eller vilket perspektiv vi har, så tror jag att man skulle utgå från de här 30% av disponibel inkomst. Och då försöka gissa, vad tror vi om inkomstutvecklingen? Det är ganska många som tror om det, så det kan vi kanske ta reda på. Vad tror vi om skatten? Vad tror vi om Anders Borg framöver här? Tror vi att han fortsätter att sänka vår skatt? Vad tror vi om räntan och så vidare? Och på det här sättet så skulle vi kunna faktiskt lista ut bakvägen, vad prisutvecklingen, vad som kommer hända med den och vad kommer priserna vara genom att tänka 30%. Men vi får inte glömma en sak, och det har ju Maria speciellt pratat om här. Hur många plånböcker finns det i det området där vi då vill titta efter vad prisutvecklingen tar vägen?
Och då har vi ju lärt oss här att under 90-talet så blev vi 200 000 fler stockholmare, om vi tittar på Stockholm. Och under 2000-talet så var vi nästan 250 000 ytterligare. Så de sista 20 åren, vi är 450 000 fler stockholmare. Så många fler plånböcker finns här som vill bo i de här bostäderna. Så skulle man skapa den här kristallkulan, så skulle man alltså titta på hur mycket pengar har vi i plånboken kontra hur många plånböcker finns det på marknaden. Sen så vill jag säga en sak till och bara egentligen. Och vad jag har lärt mig som mäklare, det är att svensken vill äga sitt boende. Det är jag tror inte bara de unga som vill det. Jag tror att alla vi svenskar i princip känner att vi vill gärna äga vårt boende. Det kan vi påverka. Det är en viktig sak i livet att köpa en bostad. Och det tycker jag gör att det här jobbet, att jobba som fastighetsmäklare, är faktiskt världens bästa jobb. Att vi får förmånen att vara med just i det här spännande skedet. Svensken spekulerar inte i boende. Man bor där. Jag känner ingen som äger 4 bostadsrätter och hyr ut dem. Eller sådär. Jag vet inte om... Jag tror att det är väldigt få här inne som känner någon som äger liksom flera bostäder bara i spekulationssyfte. För det gör inte svensken. Svenskens folkrörelse är inte att spara i bostäder som man gör i Danmark. Där är det vanligt att man kan äga 4 stycken och hyra ut dem. Och varför gör man då det inte i Sverige till exempel? Jo, det är för att vi har vår bostadsrätt som vi tycker är vanliga sättet att bo i. Men som faktiskt är världsunikt för Sverige. Bostadsrätten är ju en nyttjanderätt som vi inte får hyra ut. Eller vi får göra det kanske i korta perioder. Men vi kan inte ha 4 stycken som vi hyr ut. Och har de stående tomma blir det förmodligen ingen bra affär. Så därför har vi inte det här spekulationsinslaget. Vi flyttar för att vi vill ha större eller vi vill ha mindre. Eller som någon var som sa här att skilsmässan är mäklarens bästa vän. Ja, då träffar vi våra kunder ibland. Någon dör och någon vill byta bostadsort för att man vill jobba någon annanstans. Där är de 5 skälen till att vi får nya uppdrag. Så är det. Och inte för att någon säger, här har jag 4 lägenheter jag vill sälja. Svensken bor länge i sina bostäder. Det säger också Maria här. Och du pratar om var 10:e år och så vidare. Ja, då tror jag du tänkte bostadsrätt. Hur länge tror ni att vi bor i våra villor i Sverige? Vad fick jag förbud? 20-25. 27! Fantastiskt! Det är någon som har läst på. 27 år faktiskt. Och jag själv tycker det borde vara förbjudet att bo så länge. Eller vad? Ja. Ja, nu tänkte jag högt. Så. Och sen slutligen då, tillbaka till den här bubbeldiskussionen. Den här bubblan som är helt sprängfylld och som kanske spricker vilken sekund som helst. Jag tror så här faktiskt, att utifrån det här perspektivet med 30%, så tror jag att om vi bara låter marknadskrafterna vara där och så tror jag att det kommer fungera alldeles utmärkt. Men det jag är orolig för, och mer orolig än vad någonsin har varit faktiskt just nu, det är om vi får politiska beslut, snabba beslut, stora beslut som påverkar våra plånböcker. Självklart, det är hur enkelt som helst att sätta en nål i den här bubblan och få den att spricka. Om vi ser till att införa väldigt, väldigt snabbt nu olika åtgärder. Och det verkar som myndigheterna vill överrösta varandra nästan i att det här förslaget tycker vi är sänkt bolånetaket ännu mer. Införa amorteringskrav omedelbart och så vidare. Och kanske inte ens väntar ut effekten av de här sakerna innan man tar till nästa åtgärd. Det är jag rädd för. För det är inget svårt. Det är bara att ta bort 10% av våra pengar i plånboken så kommer vi få ner priserna. Det går alldeles utmärkt. Hur lätt som helst. Det är jag orolig för. Mycket. Bara fundera på några av dina erfarenheter, eskapader. Bostäder är en miljonaffär. Kanske den största affär vi gör i vårt liv. På allt i kronor räknat. Lägger folk tillräckligt mycket tid på sin bostadsaffär? Eller ta den första bästa lägenheten och sen har de köpt den. Jag upplever det som att idag är det ju mycket, mycket bättre än vad det var när jag sålde för min första för 21 år sedan. Idag har man ju internet och så vidare, så när vi har våra visningar så har folk liksom redan studerat dem ganska väl innan man kommer dit. Så det är bättre idag än förut. Sen kan man alltid bli noggrannare tycker jag. Vilka är noggrannast, män eller kvinnor?
De är noggranna på olika sätt kanske. Mannen säger, var kan man ställa bilen? Kvinnan säger, åh vilken härlig balkong. Ja, lite generellt. Ja, men det var det du ville höra, lite myten och verkligen. Ja. Ja. Det andra, det här med läge brukar vara argumentet. Det viktigaste när man köper eller säljer. Är det sant eller är det bara myt? Det är absolut sant. Hur ska vi tänka då för att göra rätt affär här? Det är så många köpare och säljare i publiken. Ja, men det är så här tycker jag, att man ska utgå från sig själv. Vad vill jag bo och vad har jag råd med? Och så ska man då se till att ha de marginalerna som man själv också önskar. Men jag tror precis som jag har hört det här som Maria var inne på, att just när man pratar Stockholms innerstad så har man sagt extremt länge att Södermalm har nu kommit ikapp Kungsholmen och sådär. Och så tittar man på kurvan och så säger man men det har varit 20 år har gått och det ligger exakt lika. Den andra myten är att man ska köpa renoveringsobjekt. Det har jag gjort själv 3 gånger. Det har gått bra för min del, men är det så? Ska man göra det eller har jag gjort fel rent statistiskt? Tillbaka till samma sak där. Vad vill man? Många köper ju renoveringsobjekt inte för att man ska göra ett klipp, liksom, för att man själv tar åt sig renovering, utan att man faktiskt vill sätta sin egen prägel. Och det tror jag är vanligare idag än för 20 år sedan, att vi vill inte ha det som någon annan har sagt att vi ska ha det. Vi vill ha det som vi vill ha det. Den känslan är starkare idag. Men jag tror många gånger att det inte finns nästan någon premie kvar bara för att renoveringsbehov. Ja, en gång var jag den enda där jag bud. Det var ganska bra. Men det här är stor. Nu ska vi se här. Just det, hur mycket man går in och handlar, så myten att priset kan gå upp 30-40% under den här slutfasen, förhandlingen, så kallad budgivningen. Ja. Stämmer det? Eller vad är din erfarenhet? Hur mycket kan det sticka iväg priset? Och där tror jag det är jättefarligt att höra så här, budgivningen brukar vara 20% eller något sånt där, och så går man och säger att alla är så. Det tror jag är otroligt farligt som köpare. Fel råd och ta det rådet. Utan det kan vara noll, det kan till och med vara att man kan få den billigare än vad utgångspriset är, och så kan det gå upp liksom 100%. Så att utgå från just den bostaden och sätt rätt värde på just den. Det är ett jätteviktigt råd tycker jag. Okej. Någon fråga från publiken? Allt finns det kvar efteråt. Där har vi en man också. Ja. Frågan gällde utbudet. Hur ser utbudet? Har ni folk koll på utbudet? Nej, det har ni inte. Men Maria har det. Jag ställer mig här. Så syns det bättre. Man, som jag sa, man bygger väldigt lite i Sverige. Men det som har förändrats sen man byggde väldigt mycket, eller när man, då byggde man över hela Sverige. Även i regioner, avfolkningsbygder alltså. För att då fick man ju pengar för att bygga, inte på grund av att man hade en efterfrågan. Idag så bygger man bara i princip i de regioner och där det finns en efterfrågan, en genuin efterfrågan. Det stora problemet vi har haft är ju att vi inte kan sätta hyror i nyproduktion som motsvarar de ökade byggkostnaderna som vi har. Så det är väldigt svårt att bygga hyresbostäder även i regioner där vi har en väldigt kraftig efterfrågan. Så det är vårt stora, riktigt stora problem på bostadsbyggnadsmarknaden. Ja, bra. Tack för det. Och jag har också en fråga, visst. Frågan var, hur tror du bindande bud skulle påverka priserna? Du får förklara bindande bud, tror jag. När du säger bindande bud så tror jag du menar att man helt enkelt inte får lägga ett bud om man inte har skrivit under någonting eller så. Så att om man får köpa den för just det budet man har lagt så måste man också göra det. För idag är det ju att man kan lägga ett bud och så säger man, jag ångrar mig. Ja. Jag tror inte att det skulle påverka alls själva bostadspriserna, för jag utgår från de här 30%. Jag är ju lika villig att betala 2 miljoner för den här bostaden oavsett om jag har lagt ett bindande bud eller på det sättet som man lägger idag. Så jag tror inte det påverkar alls. Jag tror att det är bra faktiskt om det skulle gå åt det hållet. Jag skulle välkomna det. För jag tror att trygghet i den här budgivningsprocessen, ökad trygghet i den, det välkomnar vi. Det skulle vara bra. En fråga till? Ja, längst bak. Frågan är bostadsrätter, hur har de påverkat prissättningen? Bengt får nog sträcka på sig där och förklara det här. Spontant så skulle jag tro att det har dämpat prisutvecklingen att vi omvandlat hyresrätter till bostadsrätter. Och sen i de här skuldsättningssiffrorna så de är
lite uppblåsta, därför att ungefär 15 miljarder, om jag minns rätt, per år är ju att vi får in tidigare hyresrätter som bostadsrätter som man lånar till. Så att jag tror att omvandlingen har dämpat prisuppgången något. Hur mycket är svårt att säga. Jag antar att du menar på grund av att utbudet har blivit större. Ja, utbudet av bostadsrätter blir större om man omvandlar hyresrätter till bostadsrätter. Jag skulle nämligen spontant säga att det har spett på prisutvecklingen lite grann att vi har fler bostadsrätter. Det handlar faktiskt om antalet plånböcker på marknaden. Alltså det är fler idag som har en marknadsprissatt bostad att byta med. Vad bra, ska vi gå vidare? Vi är snart mot mål. Så kan du ta din fråga till Bengt sen i pausen med en smörgås. Han är minst lika trevlig också att svara fram då. Eller hur? Vi kör vidare i mål. Absolut. Tack så jättemycket, Erik. Tack.